Bror, är du säker på det här? Alltså, jag tror inte folk i vårt område fattar bus eller godis. Jo, bror. Alltså, förra året min kusin han fick godis för ett helt år. Svär. Lita på mig, det kommer funka. Bus eller godis! Kan vi få godis? Varför? Det är Halloween. Halloween. Astaghfirullah, vi firar inte Halloween. Vi firar Halloween. Jag sa till dig, mannen. Vi tar nästa. Why? Bus eller godis? Kolla på den jävla idioten, ha? Kan vi få godis? Godis? Kolla, jag har bättre än godis till er, ha? Bättre än godis? Här, 20% rabatt på klippning i min salong. Varsågod. Vad är det här för shit? Ge inte uppror, okej? Sista, jag lovar sista. Hej, bus eller godis? Shaitan! Det är Halloween, Halloween! Vilken Halloween? Vem är Halloween? Halloween, det är högtid att fira här i Sverige. Varför? Walla, jag har ingen aning, ammo. Jag vet bara att man får godis. Går jag kasta den här Halloween? Vilken Halloween, ha? Om ni vill ha någonting gott, ni kan bara fråga. Ni behöver inte se ut som shayatin. Ha? En paket dadlar. Varsågod. En påse bizzer. Varsågod. Och en vattenmelon. Varsågod. Ha? Men säg inte till någon här, annars alla kommer och vill ha. Jalla, gå hem. Vad sa jag till dig, ha? Tror de fattar sånt här i det här området? Bro, kom, vi går och ringer på de här svenskarna istället. De vet i alla fall vad bus eller godis är. Hej, bror. Det är inte bättre vi kör utan mask. Vi ser mindre hotfulla ut. De här svenskarna, de kommer bajsa på sig. Ja, fan. Det är sant, bror. Pernilla! Det är fan i att byta kanal där för en timme. Jag ska se klart efterlyst. Bus eller godis? Jävlar. Bus eller godis? Lugn! För fan, inga förhastade slutsatser. Alltså, vi vill bara ha godis. Du kan få vad du vill, alltså. Godis, snus, bärs. Du kan till och med få min sambo. Man, vad snackar du om? Gör mig inte illa bara, okej? Okay? Jag vill inte dö. Va? Gör ingenting. Hallå, killar. Vilka coola masker ni har på huvudet, va? Vill ni ha lite Halloween-godis? Ja, gärna. Gärna. Svär. Ja, då ska ni få varsin påse här, ska vi se. Här. Tack så mycket, jag. Godis, bror! Dansa på ni, jag ska inte stå här. Bror, jag kan inte fatta det. Hej! Man, det är gelatingris i den. Vad?